Okej, då är vi då på paddelbana här i... Klockan är nu 10 och de deltagarna ska köra paddel nu. Så att ni får hänga med lite på ett montage från paddel. Nu kör vi. Åh, det är kameraman. Oh, let's go. Jag måste bara vara... Oh, han siktar på huvudet, han siktar på huvudet. Nej, men vi spelar in lite scener här, att det är lite jobbiga paddelmänniskor som man kan relatera till. Det är skitkul. Så nu kommer de lacka ur på mig alldeles strax. Ja. Kommer ta åt mig. Det får vi inte missa. Jag kör då. Ja. Fan, på riktigt. Lukas! Herregud, Lukas, det räcker nu, okej? Okay? Det är fortlöst. På riktigt! Men Lukas, alltså kom igen! Kan du bara, snälla, kan du bara koncentrera dig lite grann? Vad ska vi göra med honom? Tjena på er, varmt välkomna till en ny YouTube-video. Vi är nu på dag 3 på startskottet bootcamp och vi befinner oss på Reebok Hybrid Gym för att köra ben. Idag är det Rebecca som styr passet. Rebecca, är du taggad? Du ska styra dagens pass. Lukas? Jag är mest taggad på vid från banorna. Just det. Jävlar, vad det finns, vad det finns. Ja, så det är då dag 3 och benpass going down. Se till redan nu att gilla och prenumerera på YouTube-kanalen så får hänga med på passet lite här backstage. Jag kommer att gå runt och hjälpa med teknik och så vidare. Så what the work. Så vi get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes. I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. Är du taggade på passet? Nej. Kör vi? Ja. Let's go! Är du taggad? Ja, jag är skittaggad. Let's go. Det går bra. Ja. Var det okej? Vad är det här nu då? Du har ju begärt oss att köra pass. Ja. Klarar ni inte utan PO eller? Det är mycket roligare med PO. Kör vi då boys. Kom igen. Nu kör boysen då. Kom igen Carl, du klarar mer. Du ska köra mer vikt. Det där är uppvärmningssätt. Du är med Lukas. Du ska köra två vikter också. Vi tyckte det var roligt med. Nej. Okej, mer vikt. Mer vikt. Får vi värma upp först? Nej. Vi var inte med på genomgången. Varför var ni inte där då? Var ni sena? Jag filmade. Okej. Okay. Varför var inte du med då? Han sov. Du sov. Bra Lukas, kom igen! Där ja. Härligt! Jag sprang milen igår och i förrgår. Så jag känner benen. Men jag har gjort 2 omgångar. Skitbra. En kvar, jag lever. En kvar. Okej, och där var vi klara med benpasset som Rebecca styrde för. Och jävlar, för jag är så jävla trött. Jag körde även lite överkropp på slutet för jag har inte hunnit träna nu som jag haft alla
sent det här, men det gick bra. Vad tyckte du? Var det kul? Det gick jättebra. Det var skitkul att styra ett pass. Ja. Jag älskar att träna ben och jag älskar att kunna hjälpa andra människor, så att det var jättekul. Och det var verkligen kul att så här, många tog till sig mina tips och typ så här, att det var vissa som körde en övning och så bara, jag vet inte hur jag ska göra, och sen så gav jag dem lite tips och så bara, nu känns det jättebra. Så det är skitkul verkligen. Och jag hoppas att de kommer ta med sig av mina tips till fortsätta benpass. Det kommer de göra. Alltså det är så kul när man kan se så stor förändring på bara genom att ge några små tips. Alltså så fotplacering, hur man ska tänka gällande det, och sen typ så tempo och sådana grejer. Så. Och så det var en som till exempel inte fick kontakt när vi körde sumo squats. Och så gav jag henne lite tips och så bara, shit, nu känns det jättebra. Och man såg så här när hon körde att det började skaka hennes ben. Och jag bara, yes! Det är precis det man vill åt liksom. Ja, riktigt bra. Men nu är vi helt slut. Så att vad jag kommer göra nu är att köpa någonting på vägen hem. Och sen så ska vi chilla. Ja, det är nog det som gäller. Du bara, Ben & Jerry's. Nej, jag vill typ ha pizza alltså. Pizza igen. Du åt pizza 2 gånger igår. Okej, det blir ingen pizza. Jo, jag tycker du ska köra. Alltså man är ju rätt sliten nu, för att vi har ju alltså varit igång hela dagarna. Ja. Och det är så här, planering och vi rör på oss, vi spelar paddel, vi gymmar, vi tar promenader. Alltså man rör ju på sig hela tiden, så att vi bränner ju så jävla mycket. Och man märker ju det typ nu dag 3 att man har inte så mycket energi. Nej. Man är helt slut, man är helt slut. Men det var skitbra, nu ska vi köpa någonting. Får ni hänga med och ja, men hänga med hem helt enkelt. Ja, bra jobbat, bra pass. Bra pass, bra kört. Yeah. Paul körde ju också passet. Ja. Och det är skitbra, han såg Okej, vi är på Jim Yankee Café och vi har beställt nu. Vi körde en granola bowl, den här är riktigt bra, protein granola bowl, och banana nutty shake, den här är riktigt, riktigt god, och sen en liten avokadosås. Är du taggad? Ja, jag är skittaggad, det ser jättegott ut. Ja, men ta en första smak då. På granola? Ja. Okej, så det är granola, jag fick ingen yoghurt på den här, men skitsamma. Mm. Okej. Okay. Granola är gott. Jag ska testa med lite yoghurt då. Mm. Mm. Nice. Mm. Okej, okay, jag testar toasten bara. Mm. Ja, bra. Testa shaken också. Mm. Den här är det. Ja. Mm. Nice. Banan, jordnötssmör, jävligt gott. Så har sin andra nock och har det bästa tipset. Okej, nästa dag är jag här, dag 4 av 5. Klienten äter frukost, den är helt slut. Vi lägger någon bild där på frukosten, riktigt god. Vi har träningsverk idag. Ja. Efter benpasset. Och nu ska vi ha individuella samtal med våra klienter, de som är här. Så det ska bli kul. Ska vi snacka lite. Kör på det. Vi går till poolen, häng med den här dagen. Oj, vad varmt och skönt idag. Aj. Lite varmt. Ja, det är bra att jag har hudde i alla fall. Vakt i poolen. Poolen. Let's go. Simma ur bil. Vad sa du? Ser glad ut. Ser glad ut. Alltid glad. Det var hårt. Känner sig bapp. Va? Känner sig bapp. 5 minutes. I'm leaving the book now. Hur känns det i kroppen idag? Känns det okej? Okay? Har vi träningsvärk? Vart har vi träningsvärk någonstans? Baksida. Överallt. Vaderna. Är det någon som har träningsvärk i överkroppen? Överkropp. Frambröst. Någon rygg? Någonting i ryggen? Biceps? Lite, okej. Vi kommer göra så. Idag är det lite cirkelträning. Så vi ska jobba flås framförallt. Det blir bålstyrka. Och kondition liksom. Vi kör lite uppvärmning som vi körde igår med benen, men också lite överkropp. Så vi kan ju börja med benen. Vi går ner och sätter oss i den här positionen. Oj. Skönt var det här. Vi kanske sträcker lite nu. Känner vi någonstans eller? Bra. Vi står här i 15-20 sekunder. Så. Var stolta. Var stolta nu.
Just nu så kör de tre olika stationer via magövning här. Och sen så kör de cardio här när man kör släde och man kör steppbräda när man vilar. Och sen ser det även tre former av cardio här när vi kör cykel. Vi kör en rodd och så kör vi den här. Vad kör vi här? Skidhoppning eller vad som. Så då kör vi. Bra tjejer, kom igen. Bra. Bra där. I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hostage, trying to flip it up the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch him take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all the blow. Vad tycker ni då? Om första och andra övningen? Bra, bra, bra. Ja. Det är ingen som har varit bra. Det var trött. Jag får sköta prata lite, men de kämpar på skitbra. Så nu fortsätter vi, det är tre olika runder här, det är bara att köra på. Johanna, hur känns passet? Jag är så jävla arg. Jag tycker inte... Jag tycker inte om dig så mycket. Men på riktigt, 1-10, vad tycker du om passet? Nej men alltså passet är väl bra, men det är jobbigt på intervaller. Jag blir så jävla arg, känner jag. Men vad tycker du om det här med att man kör 4 sets istället för 3 sets? Nej men det är åt helvete. Jag tycker också att det är jävligt idiotiskt att man kör ju 3. Vem fan säger att man ska köra 4? Det är så jävla irriterande. Jag har ingenting att tillägga. Fascineras liksom av dig. Kan vi ge henne någon extra övning? Hon är fan inte klar. Linnea, det här var uppvärmning för Linnea. Bra jobbat hörni. Jättebra. Du har tagit kameran på mig. Fan, sorry. Det var inte meningen. Vad jävla vad nära du var. Fan vad duktig du var. Ja faktiskt. Ja. Rebecka, hon lyckas jobba, vlogga och träna samtidigt. Det är som henne. Det är då jägarbilar vi ska köra nu. Man får så länge man orkar. Vi är klara, färdiga, ner. Grymt. Ge dig, filma inte. Benen börjar skaka, perfekt. Då vet vi att vi klarar ben. Så nu kommer vi vända Johannes tummen ner till tummen upp. Så det är en till övning. Jag tyckte du stod lite snett. Nu gjorde så, nu ska vi vända träningspasset. Jag tror du tolkar fel bara. Alltså du stod i fel vinkel. Så det kommer vara så att ni har ett litet mellanrum mellan varandra, typ en siffra emellan. Så ska ni stå i en planka. Alltså jag har minskat brutalt i storlek. Och jag med. Ah shit, det är tufft. Det är bara kriga. My hand's steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this. I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life. It's time to live. Vi ses tills dess, ha det bäst. Tjup.